Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska jag göra en video som var så himla länge sedan. Och det är en Q&A. Så att jag sitter här på balkongen. Jag ber om ursäkt om det är lite ljud och så i bakgrunden. Någon bil som åker förbi. Men jag tycker det är skönt att sitta här ute. Och jag ska helt enkelt ta och svara på massa frågor idag. Inte redigeras jättemycket på videon utan bara så här, prata lite mer och catcha upp helt enkelt. Och svara på era frågor och så. Så jag tycker vi tar och sätter igång då. Hur taggad är ni inför er första utlandsresa tillsammans? Alltså jättetaggade. Alltså nu är det ju en vecka tills vi åker. Vi åker den 7 juli. Är iväg en vecka. Och alltså vi har ju pratat om att åka utomlands sen alltså vi träffades. Men alltså 2020 där i början av året så alltså, vi bokade ju nästan en resa. Men sen så kom ju pandemin. Så då blev det ju inte av i och med det. Och ja, det har gått 2 år sedan dess liksom. Så att nu äntligen är det vår tur. Och jag har ju aldrig varit på en solsemester. Så att jag är ju otroligt taggad på detta. Och vi ska ju då till Kreta, Grekland. Ska bli supermysigt. Och hotellet verkar alltså väldigt fint alltså. Så att jag är bara fett taggad liksom. Det ska ju vara typ 30 grader så att jag kommer ju dö. För att jag har väldigt svårt att reglera min värme och kyla på kroppen. Men speciellt på värme. Men det ska bli supermysigt i alla fall. Vad tycker du är så roligt med katter? Alltså jag tycker väl att de har ju, alltså speciellt den här rasen ragdoll som jag har. De har ju väldigt mycket personlighet, är väldigt sällskapliga. Liksom nu när jag sitter och spelar in så är båda ute på balkongen liksom. Så att de vill alltid vara med liksom. Och jag tycker att katter är så mycket enklare än hundar. Alltså, jag har ju erfarenhet av både hund och katt liksom. Men katter är lite mer för mig. För att de är ju liksom självständiga också, vilket är väldigt skönt. Man behöver inte gå ut och gå och sådär som en hund liksom. Utan de är väldigt självständiga. Det blir lite tyngre frågor, det brukar ju vara på mina frågestunder. När du mådde som sämst, självskadade du då? Du behöver inte svara. Alltså, självskada kan ju te sig på olika sätt liksom. Jag har ju i många år haft en ätstörning och det är ju en form av självskada. Så att det har jag ju tagit till många gånger. Sen så har jag ju alltså så här tänkt på många andra typer av självskador när jag mådde som sämst liksom. Men jag alltså löste det på andra sätt liksom. Ett tag så hade jag ett typ gummiband på handleden, snärtade exempelvis. Bästa med livet för tillfället, alltså det bästa just nu är att ta det lugnt. Jag älskar att vara ute med båten. Alltså jag blir en riktig båttjej alltså. Och nu får jag köra den själv. Jag har övningskört med Carl. Och häromdagen så åkte jag ut för första gången själv med en kompis. Och det var så mysigt. Alltså bara ta del av naturen. Bara koppla av liksom. Det behöver jag just nu och det är så härligt. Och vara med kompisar. Jag har riktigt, riktigt bra människor runt mig just nu. Och ja, blir bara så peppad att vara med dem liksom. Carl har ju äntligen fått semester. Så att vi ska ju åka utomlands. Och ja, ser jättemycket fram emot det bara. Vilken bok läser du just nu? Jo, jag läser just nu nu ska vi se vad den heter. Det är Throne of Glass serien har jag nu äntligen börjat med. Alltså jag har ju haft den på min to read list alltså i evigheter. Men det är liksom en väldigt mastig serie i många böcker och det har verkligen varit så att det har varit en liten pärs att ta sig i att börja läsa dem liksom. Men en av mina nära kompisar hypade den serien så himla mycket så att jag bara okej, nu är det dags. Så att hon skickade över e-böckerna till mig. Och jag läser nu The Assassin's Blade. Som är egentligen alltså prequelen. Och jag, hur långt har jag kommit i den? Alltså jag är över hälften. Jag har läst typ 70% av den kanske.
Jag ser fram emot, jag tycker den är fett bra, men detta är bara prequelen liksom. Så att jag ser fram emot att komma igång med den första boken i serien liksom. Vad har du för sommarplaner? Ja, alltså vi ska ju åka utomlands då, nästa vecka. Sen så har jag egentligen inte så mycket andra planer så. Kanske ska åka med min ena kompis och hälsa på hennes alltså häst som har flyttat. Alltså bara så här glida runt, hänga med folk och så. Men det största är ju egentligen liksom att vi ska åka utomlands då. Hur ser du på kristendomen? Följer du alla regler? Alltså min liksom resa i religionsmässigt har ju utvecklats väldigt mycket. Mycket till och mer positiva tycker jag. Jag har ju alltså kristendomen i mig sedan barnsben liksom. Jag är uppvuxen i det. Men det finns ju så mycket grenar i det också. Och jag har ju nu de senaste åren på egen hand liksom fått utforska min tro och vad som får mig att må bra och sådär liksom. Och det har varit jättegivande verkligen att få utvecklas på egen hand liksom. Det har ju gjort att tron har blivit starkare och tryggare tror jag. Att man är trygg i det man tror liksom. Så att det är väl så här, det jag skulle säga. Det är väldigt brett ämne och väldigt svårt att svara på i en sån här fråga. Men till folk som frågar, ja jag är ju fortfarande kristen. Men att det utvecklar sig och ta olika typer av former, det är ju också en sak liksom. Hur känns livet just nu? Just nu känns det stabilt. Det har ju varit, alltså såhär, jag vågar typ inte ens säga att det är stabilt. För att det ska alltid komma en smäll. Alltså, det händer något privat eller måendet som bara tar en rejäl sväng. Alltså det känns som att jag jinxar när jag säger att det är stabilt. För sen så kommer det alltid en sån här video när jag säger bara, ja, nu har jag mått skit ett tag på det senaste. Och alltså, ja. Det är väl så det är när man har psykisk ohälsa. Men det har varit väldigt stabilt nu sen jag höjde tillbaka min dos på antidepp. För jag fick ju för mig där att äventyra i början av året att sänka. Jag skulle inte ha gjort det. Men nu känns det, nu är jag stabil igen. Och nu kommer jag inte röra den där dosen. Hjälp! Nu kommer jag inte röra den där dosen på väldigt länge, ska jag säga. Nu är jag, I'm done with that. Vet du om du kommer släppa fler kollektioner? Jag har inga planerat nu. De som jag släppte nu är de jag har jobbat på det senaste året. Så vi får se vad framtiden har att erbjuda för kul projekt. Har det varit lätt att få vänner i Karlskrona eller har det varit svårt? Alltså jag har ju generellt har haft problem och svårt med att få vänner genom åren liksom, det vet ju ni liksom. Och när man flyttar till en helt ny stad så är det också liksom svårt att komma in i stan och hitta människor och hitta rätt människor och alltså man får ju, det har ju varit lite, det har ju tagit liksom några år att verkligen hitta liksom en klick man trivs i liksom. Och jag känner verkligen att jag har gjort det nu. Och jag har ju snart bott här i 3 år liksom. Så att jag har tagit lite tid så. Men alltså egentligen det jag skulle säga. Håller man på med någon sport så är det väldigt lätt liksom att få kompisar. Likaså med alltså, ifall man pluggar eller så. Men jag har ju inte gjort det. Och då har det ju varit lite svårt liksom att hitta folk. Men vad jag märkt är liksom att träffar man en person som man tycker är reko. Så lär man känna andra människor som är reko. Via den personen och sådär. Och det är ju riktigt nice. Mysiga saker med Karlskrona. Restauranger, kaféer, badplatser med mera. Okej, restauranger. Alltså jag älskar ju bakpotatis. Så att 3G, det är ett fik slash matställe. Alltså de har så god bakpotatis. Sen så är Antonios en italiensk restaurang tror jag. Pasta, pizza, sånt. Den är väldigt poppis. Caféer, ja det är väl 3G som jag gillar. Jag är generellt inte på så jättemycket caféer så. Men däremot glaciären på sommaren, det är en glass
glassställe som är så populärt här. Alltså det är långa köer på dagarna, ska jag säga. För att man får så mycket glass liksom. För pengarna. Och så det är liksom en attraktion här. Liksom att folk turistar och köper glass på glaciären. Badplatser, vi har alltså väldigt fina badplatser. Alltså Stumholmen, superfint. Saltö, Långö. Ja. Har ni några planer på att skaffa till djur? Nej, det har vi inte. Vad tycker du man ska ändra på för regler och så vidare för att mobbning i skolor ska bli bättre? Så här, jag tycker att det är så otroligt problematiskt i skolor att det alltid är offret som måste flytta på sig. Alltså byta skola, det var ju det jag var med om. Det blev liksom så mycket mer svårt för mig att ta mig till skolan. Och jag, eftersom att det var en annan kommun, jag kunde inte byta till någon annan skola i min kommun. Så då blev det att jag bytte till en annan kommun. Och då fick jag ju inte busskort och sådana här saker. Och då är det liksom så här: varför är det offret som ska få alla de här konsekvenserna? När det är mobbarna som är problemet. Alltså det... flytta på mobbarna först och främst. Och liksom generellt bara att man är så mesig med att säga till liksom. Alltså stäng av dem från skolan i några dagar eller vecka. Alltså så här, sätta tydliga gränser. För att eftersom att mobbarna inte får några konsekvenser idag i skolan, då slutar de liksom inte med det de sysslar med liksom. Det är väl det som jag kommer på nu lite snabbt liksom. Vad skulle du beskriva din stil som? Svävande, nej jag vet inte. Alltså, den ändras ju hela tiden. Men de senaste 2 åren har det varit väldigt mycket färg. Och det har väl färg som har glidit in i tidigt 2000-tal inspirerat. Jag sätter på mig det jag känner för. Alltså, så här. När planeras tros det blir barn? Hörrni, det kommer... Alltså, var det inte typ Lucky? Eller det var någon som så här... gjorde en video, jo det måste varit hon som gjorde en video där hon såhär predict 2022. Och då var det att jag skulle bli med barn. Kan svara på det direkt att nej, det kommer inte ske. Tack. Det kommer inte det kommer inte bli barn på ett antal år. Och som jag känner nu så är det typ 26 och framåt kanske. Då kan jag tänka mig. Kanske. Men inte nu, jag är 21. Jag vill inte ha barn nu. Och då vill inte Carla heller nu. Trivs ni bra i lägenheten? Ja, jag trivs jättebra där vi bor. Det är centralt men ändå inte i smeten. Vi bodde ju i smeten, alltså i verkligen centralt tidigare. Men det var inte riktigt optimalt för att alltså, så här, folk följde efter mig hem. Och ja, hängde i trappuppgången. Utanför lägenheten, alltså såna här saker. Så att nu har vi lite mer distans till det. Och det är väldigt skönt. Lugn och ro liksom. Men någon gång vill vi ju köpa någon lägenhet liksom. Så att det dyker upp något i framtiden så är vi ju öppna för det. Åh, lille vovven som pratar. Berätta om dina erfarenheter med p-piller. Alltså så här, jag började med p-piller för att jag hade jättemycket problem med... med mensvärk. Och alltså såhär jag alltså fick ju liksom att jag nästan hyperventilerade liksom för att jag hade så ont och smärtor. Och det gjorde ju att jag inte kunde gå till skolan på flera dagar och såna här saker. Så att då började jag med det. Men för några, när var det? 2 månader sen kanske? Så slutade jag med p-piller helt. Jag har ju bytt p-piller lite hit och dit också för typ såhär mitt mående. Att jag har såhär... haft p-piller som ska ha lite så här gladhormoner i sig typ. Men nu för typ 2 månader sedan eller någonting. Så slutade jag med p-piller samtidigt som att jag höjde upp tillbaka min antideppdos igen. Och vill prova liksom att bara ha antideppen och se hur det går. Med måendet liksom. Här var en annan fråga om det. När förstod du att du behövde sluta? Alltså... jag har ju gått och tänkt på det, alltså egentligen i ett års tid, men bestämde mig för det nu i och med måendet, att jag vill se hur jag är utan p-piller. Jag började med p-piller som sagt för mensvärken, och sen så att det var, jag har haft glad hormoner i det liksom, som en extra push, men
Nej, jag känner nu att jag måste prova någonting. För att jag kan inte fortsätta må som jag har mått liksom. Så då har jag nu bestämt mig att sluta med det. Tiden får väl utvisa hur det går. Alltså det är fortfarande väldigt nytt. Sen jag slutar liksom. Så att vi får se hur det går helt enkelt. Har du noppat dina ögonbryn eller har du så fina ögonbryn? Naturligt. Tack så mycket. Alltså jag har väl inte riktigt gjort, alltså lite har jag ju noppat liksom och bibehåller den här formen. Men den är ju inte jätteolik så som mina ögonbryn är naturligt liksom. Det är väl mest att jag har noppat bort lite här liksom. Hur gör du dina naglar? Jag gör det med alltså gelé hemma. Smidigt och bra. Kommer du ta honom med din häst? Nej, alltså får jag för mig kanske en pain jump eller någonting, men jag är ingen tävlingsmänniska utan jag är ju bara hobbyryttare liksom och trivs och tycker det är mysigt att vara i stallet och det är ju någonting som är väldigt positivt. Det är ju någonting som inverkar positivt på måendet liksom. Vilken kollektion med Nike är du mest nöjd med? Alltså det måste ju vara någon av de senaste för det har verkligen varit alltså klockrent jag. Allt har varit jag i tiden jag släppts liksom. Med några olika typer av stilar och sånt här. Men alltså de senaste 2-3 har varit väldigt bra tycker jag. Hur gammal är du? Det är väl någonting som kanske inte är självklart för alla att veta om mig. Men jag är ju 21. Jag är född 2001. 23 mars är jag. När blir bröllopet? Det får vi se. Alltså det blir nog nästa år. Det ser ut varje år bara, det blir nästa år. Men alltså i och med att det varit en pandemi så har inte det känts aktuellt för att vi vill ju åka utomlands liksom ha någon honeymoon liksom. Det är väl det vi vill lägga pengarna på. Har du några boktips inför sommaren? Alltså jag har ju inte läst hela Throne of Glass. Jag kan ju inte riktigt lägga in den. Men däremot läste jag nyligen Där kräftorna sjunger. Jättefin bok alltså. Verkligen. Kan starkt rekommendera och den är ju en populär bok liksom. Så den har jag tyckt varit jättefin att läsa. Och mysig. Sen lite mer fantasy så är ju en av mina all time fave The Remnant Chronicles. Första boken är Kiss of Deception i den serien. Det är typ 4 böcker kanske, alltså så bra. Så det skulle jag rekommendera. Det får nog vara sista frågan för idag. Jag får ta och göra fler såna här videos med jämna mellanrum för jag tycker att det är väldigt mysigt att bara sitta och catcha upp och svara på alltså saker som inte riktigt, man faller inte in i de ämnena i vanliga typ vloggar och så. Och jag ska nu ta och byta om och åka till stallet för nu är det svalt nog. Klockan är 19. Svalt nog att rida helt enkelt. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!